god morgon! Nu är vi i Palm Springs vid Convention Center. Här är palmer, här är skönt väder och dessutom så har vi en annalkande partner- och utvecklarkonferens på gång. Vi väntar nu på att gå in i lokalen här bakom där vi ska få möta Jack med flera presentatörer som ska berätta om var ArcGIS är på väg och på vilket sätt det kan vara dig till nytta som använder produkterna. Så häng med in så ska vi se vad vi får uppleva för någonting idag. Nu ska vi se, titta, hitta lite kollegor också. Första gången på EPC. Ja, men det är första gången. Marie, hur känns det här? Vad ser du fram emot att göra? Ja, det här är jättespännande. Nu är vi på väg till plenary, första dagen här. Och det är, jag är otroligt spänd på vad vi ska få se idag. Du har ingen aning egentligen. Nej, det har jag inte. Kul överraskning. Ja, vi får se. Kul! Förmiddagen av partnerkonferensen är nu avklarad. Som alltid otroligt mycket innehåll idag med fokus då på partners som förstärker ArcGIS på olika sätt och hjälper er användare att bli framgångsrika. Såg ett väldigt trevligt exempel på ett företag som är specialiserade på att tillhandahålla satellitbilder on demand. Många tillämpningar som kan dra nytta av det. Mycket diskussioner också kring värdet av bilddata generellt och hur ArcGIS som plattform verkligen är världsledande vad gäller imagery och olika typer av sensorer som samlar in bilddata. En tredje lärdom från den här förmiddagen, ja, det är just det sammankopplade GIS-systemet som ArcGIS är och hur det fortsätter att stötta användarna i att få omedelbar tillgång till saker som händer i fält och hur data som redigeras på kontoret direkt blir tillgängligt i alla enheter. Nu under eftermiddagen så blir det mer fokuserade sessioner, vi ska se vad vi hittar på för någonting. Hoppas kunna få tag på några partners och några kollegor som kan berätta lite mer om sina upplevelser härifrån också. Jag kom precis ut nu från en session och träffade på två stycken vänner ifrån vår partner, Sokigo. Ida och Piotr. Hallå, hallå. Vad härligt. Första gången för dig, Ida, att vara här. Mm. Vad är dina reflektioner och tankar kring den här konferensen så här långt? Nej, men det är ju otroligt att vara i en miljö där alla andra har en liknande bakgrund. Alla tycker om kartering, oavsett om det är naturgeografi eller kulturgeografi. Mm. Och det är ju bara fantastiskt att vara bland likasinnade, känner jag. Vad tänker du att du vill göra med geografi genom ArcGIS? Vad är det för typ av lösningar du tittar efter? Ja, men framförallt så jobbar jag inom 3D-modellering just nu. Det är ju en otroligt stor, stort område. Det är ett stort område just nu och det är jättekul att det håller på att växa så exponentiellt. Mm. Så framförallt så kommer vi väl applicera 3D-modeller. Mm. And we also met with Piotr, an old friend from the S3 network, right? Yes, that's correct. Oh, and how does it feel to be back in this area? Oh, it's great. It's a lot of networks, a lot of connections. Great to be able to visit in person, to reconnect, and a lot to see as well. Mm-hmm. And what are you looking for during the conference? What will be your key takeaways, you think? I think it would be interesting to see data analytics. I think it would be interesting to see emerging technologies, something that maybe
in practice we're not using yet, right? But we know that we're gonna start deploying those techniques and those tools in a year or two. So it's preparing for the future, so it's fantastic. Den här dagen börjar gå mot sitt slut. Sista sessionen jag var och tittade på handlade om produkten ArcGIS Hub, som jag tror är ganska underutnyttjad. De flesta användare har tillgång till ArcGIS Hub genom ArcGIS Online och ArcGIS Enterprise i en kostnadsfri version. Det finns också en premiumversion som innehåller dialogverktyg och ett antal applikationsmallar. Men jag tror att det här är en väldigt bra applikation för dig som behöver skapa tydlighet och struktur kring all den data och alla de kartor som du har i organisationen. Strukturera upp detta i tydliga sajter, så blir tillgängligheten betydligt bättre för dina användare. Så det är mitt medskick för den här eftermiddagen, att kolla in ArcGIS Hub. Ny rapport kommer imorgon. Se fram emot att se dig då. Hej då!